But if you close your eyes. Tjena tjena, Stappa igen och välkomna till en UHG. Det kör jag med. Nej, Sampe vet vad, hej. Och mig som är fast i en liten håla med vatten i, men jag kan inte komma upp här. Sampe vet vad XPLIS-PP, då kör jag som kittet special nu. Yes. Alla jobbar konstigt. Jonas Jo. Jonas Jo. Ja, slash T, vad händer som händer då? Sådär. Mm. Och jag skriver T, chat, och alla springer efter det. Ja, F3 grabbar, F3, YOLO. Jag fick en rad på min bacon toast. Ja. Fan, gott det var. Vi kommer springa till Savanna. Bra. Bayern. Och där kan man leka. Och ja, spring efter om ni vill ha kul. Så grabbar, ni två tänker berätta vad jag har försökt med hela veckan eller gärna. Du! Han vill runka, men nej. Det är så jävla fel. Så det är inte något fel. Vi köper en UV-server. Det var det vi tänkte säga. Så ja. Nej, då, vi tänkte säga att Sabo försökte räcka ett game i 6 månader, men han har aldrig fått ett game. Ja, Sabo försökte räcka upp 10 HGs varje 10? Dag. 10? Okej, okay, ja. 10 HGs varje dag, eller mer kanske. Typ i en vecka nu. Så jag tycker verkligen att ni ska pausa innan lämna like. Hjälp honom att ta upp mycket. Okej, okay, så nu släpper vi det och vi släpper min skärt som gör ont. Skärt, frågetecken, punkt. Skärt. Skärt, utropstecken, punkt. Min... Jävlar då, du var på idag. Ja, bra. Jag har 21 av båda samparna. Det är bra. Oj, vad sot du var, för jag har 17.31. Vet du vad, nu har jag 17.31. Jag har 23.35. Mm. Ja, vet du vad, jag bryr mig, det är ett piss. Oh, vad jag men ett bajs då? Okej, okay, nice. Bryr du dig ett bajs då? Ja. Det där var så jävla kul, ni borde fan ha en applåd. Jag menar, en applåd, det där var ett rave party. Hampus, du är vi här. Nej. Det känns som att det är en jävla by här. Det är en Kelly springer där. Sabi, jag är en katt. Jao. Jao, frågar jag en punkt. Okej, woff, frågar jag tecken punkt. Woff. Okej, okay, det var inte någonting här. Okej, okay, jag är så jävla rädd för den killen kommer ta mig på stjärten 2 gånger. Samuel, var är du någonstans? Jag är plus 30 plus... Nej, oj. Vi är... Jag är 300 och 130. Alltså, vad gör du där? Jag och Hampus är på... Jag laggar. Men jag skyddar dig, Hampus, jag skyddar dig. Du laggar också, Säp. Men jag tror att det är du som laggar för alla. Ja. Aha, jo. Vänta. Okej, okay. Ja, vi är kvar. Mm. Jag, till och med jag som lånar ett jävla skumt internet. Pever. Så, hej! Det var mamma som låg i grunden. Hälsa henne. Var det hon som gjorde så det laggade, eller vadå? Mm. Coolt. Mamma Säp hälsade till dig. Ja, men vi spelar in nu så. Säg det till henne att jag spelar in. Så här, vi spelar in mamma. Åh nej, han vill gladiata mig. Du kommer där, Samuel. Jag kommer där. Hoppas att han inte har sups. Jag fick han har ingen sups. Åh, oh, bra Samuel. Vad vill han gladiata dig då? Så jävla is! Samuel blev glad. Låt. Du har så jävla svår. Okej, jag landar i lava och kommer upp igen. Hej. Okej, vi kommer till dig, Samuel. Dina cords. 300 och 150. Hallå, jag måste få killen, Hampus. Jag måste få killen. Åh, jävlar, det är en stormtrooper. Det är en stormtrooper. Ja, jag har aldrig sett en sån här. Jag fick ingen XP-bot, det betyder att du fick killen. Okej, Samuel, säg igen vad det var så kommer vi direkt. 300 och 150. 300 och 150. Kom, Hampus. Åh, let's go. Craftingen, det är typ det värsta. The search of Sampe V2. Okej, det där är rätt. Nej, missing Sampe V2. Case. Sampe V2 wanted. Sampe V2 wanted. Case. Alltså, jag visste aldrig ens vad det var. Det är väl ett fall, eller? Sami, gick det bra för dig på S-provet? Jag har inte fått dem inte betygen. Jag tror ett A. Du vill prata skolis? Kommer du få A? Ja. Oj, hörde ni när min mamma stängde dörren där? Smällde igen den. Nej, jag tror bara det är B då, kanske. K-U-Z-A-K-U-Z-A-K-U-Z-A-O. Samuel heter han. Du är så jävla rund som man inte ser dig på fotboll. Ja! Samuel, har du svärd? Ja. Okej, okay, bra. Nu går vi till en kille som heter GamerVevlog. Hörrni, kan jag få lite svamp? Jag har inget. Inte jag heller. Vänta på mig. Vänta. Mm. Kom, Samuel. Mm. Vänta. Tjockisar. Är du klar nu då? Jag är klar.
Va? Det här är typ absolut den sista hågen just nu. Vi räcker för Zapp, för det, alltså, det går typ inte. Det är helt jävla omöjligt. Zapp drar med sig otur, visar det sig. Ja. Alltid, varje vi kör kommer det alltid dubbel typ. Full iron enchantad. Ja, typ full enchantad armor, sharpness 1 och typ, ja, hela fadderullan. Alltså, ja. Ja, och sen så kommer vi där, trippel med typ stensvärd. Inga ironsvärd. Och dog. Gabba, det är fight här borta. Och det är trippelteam också. Är men Seppel, kan du snälla sluta gå på trippelteam utan oss? Utan våra tillåtelse. Åh! Oh, shit, det var Samuel. Ät mig! Han har hacks. Han har väldigt hårda hacks. Om du ser att alla har hacks. Han har det! Han slog såhär från skitlångt avstånd. Men jävla Spiderman! Åh! Jag har en kultivator. Kommer till! Men jävla naken människa! Åh jävlar! Hampus, du slår mig! Han har hacks, han har så jävla grova hacks, det är sjukt. Hampus fick alla, förutom Spiderman som är här borta. Spiderman! Oh my god, Tim! Det är som Saps förra Skype-profilbild. Hampus laggar i rätt tillfälle och månader. Okej, Hampus, du laggar ingenting. Hur fan kommer du upp där? Så fan är Spiderman? Inte det ganska obvious? Ah. Alltså varför får inte jag några kills så att jag inte kan enchanta våra svärd? Har du inte fått någon? Jag har fått alla kills. Oj vad kul Hampus. Haha. Så jävla rund. Vet du som också är kul är att jag inte har några svampar. Det var jättekul. Inte jag heller. Fan vad alla är roliga idag. Fan vad alla är roliga. Vart är mina priset på bordet? Som det bara du som sitter och klagar på att inte är roliga. Jag dog. Åh, vad kul. Han påstod. Det var bara 100 HP. Samuel, du är den enda som har 90 HP. Jag bara, kom till mig. Jag kommer. Vänta, där är du. Låt mig fixa mitt IV nu. Okej, vi ska låta samtidigt få fixa sitt IV. Vi kommer ta 2 dagar och 3 månader. Men det får vi leva med. Mm, det får ni verkligen göra. Gladiator. Hamnar du precis upp i en gladiator? Men det är en annan gladiator kill där borta. Jaha, du står här borta. Men vänta, låt mig äta meloner! Ja, äter du dina meloner? De slåss! Det är en ganska vulgär fight att äta. Vad var det som vann? Vann gladiatorn? Ja. Nej, den andra även vann. Ah, som... Jävlar! Helvete! Jag kommer där! Helvete vad... What the fuck? Han är jävla pickaxe, vad fan. Bra gamla. Du fick en, nej alltså Hampus. Alltså, seriöst Hampi. Vad fan, okej jag går inte på något mer då. Nej jo, det är du. Då får du knälla när du dör. Jag har en stack bruna och jag har 64 varje. Ingenting alltså, Samuel du får, förlåt. Du får. Ja men droppa där uppe. Förlåt för att jag tagit alla keys, det är faktiskt inte meningen. Jag försöker bara hjälpa till här. Jag ska inte jag få typ 20-20 eller 30-30. Jo, vänta. Varsågod. Men Zapp, jag har... Ja. Jag har mycket svar. Ska vi gå och fixa i en svärd? Nej. Okej. Vi går vidare, men... Få lite musik på Spotify, det går fort. Okej, jag måste ha lite killis. Du har typ både dina högtalare på typ så här högsta volymen nu. Nej, jag ska titta på det här. Dun. Jävlar. Det är du här under. Vad fan? Här. Trappan är här. Akta dig tål. Akta din cash trap. Din cash trap. Låt oss. Där kommer vi då ner bara nu. Jolonimo. Eller nej. Jag skulle fan inte dra ner hit. Jo. Kom igen. Han har mig för fan inga soppor. Fy fan vad sött. Nej. Okej. Ta killen. Nej. Låt oss ta killen. Ta länge så. Åh fy fan vad gullig. Tänk om jag hade dött där kappan. Det kändes... Då hade jag skrattat ihjäl mig lite grann. Det känns som vi skulle döda dig. Faktiskt, alltså. Det var typ skjuta ihjäl dig med en pickaxe. Hur fan ska du skratta? Du vill ta och rösta bröd i mitt hus. Vilka pung? Nej, men nej. Inte ditt hus, inte alltid pung. Ja, precis kom du upp där, men inte vi. Då gör jag så här. HX. K-U-Z-U. Vad sitter han säger? K-U-Z-A. Kom nu går vi. Vad fan är det för tysk? Ja, han är nästan i vattnet. K-U-Z-A.
På YZ-a. Här nere har vi en kille. Kanske tjej också. Här nere har vi en hen. Awesome, det är bra att du är i vägen och förstör allt. Man tänker på att alla säger att det är en kille som kommer. Jag har aldrig sett någon säga att det är typ... Den. Det är ganska elakt. Ganska könsrasist. Hänger ni med, grabbar? Ja, jag hoppar med. Här har vi han. Åh, han springer från mig. What the fuck? Vad hände? Var skulle han? Jag har ingen aning. Han var checkpoint. Jaha. Kör jag tillbaka, vad hände? Då sprang han väl tillbaka där han grillar. Han grillar väl här antagligen. Nej, det gör han inte. Kan bara grilla den här killen. Kanske här nu gör. Nej, det var lava också. Här, nu drar vi bara upp. Fan, var svenskar. Svenskar, det är inte roligt än. Åh nej, grabbar. Ja. Åh, det är en man här. Okej. Okay. Oh. Så kan du ta dig upp med din penis? Idag alltså. Jag är uppe. Så man hör du din penis fladdra. Så man lite låt mig det här. Ja. Ja. Kangaroo upp. Men jag är inte kangaroo, jag är sån där en chantare. Ja, men kan du inte berätta det? Sluta, lugn. Han ska nu gräva ner på vid sidan. Ja, jag bara du gör det. Ja, men jag kan också slänga upp en till dig. Okej, är du beredd? Fånga! Så varför grävde du ens upp? Om jag bara får fråga. Vadå, varför grävde du ens upp? Jag byggde du upp? Ja, oh, vad är det som hände? Åh, fy fan. Du bara hänger med alltså. Okej, jag tänker att jag tjatar mitt sad. Nej, jag vill inte. Vi måste fixa iron nu. Nu är det fan natt. Nej, varför ska vi ha iron? För det är natt. Men det är fis när som helst. Så vi ska gå dit utan något skit. Ja, men om du fixar en sånt till allvarligt svärd. Okej. 100 000 5 kronor på att vi kommer dö av en kille. Sharpness 1. Okej. Sharpness 1 om någon vill ha. Jag. Kom då. Nej, ni kom inte. Jag är på väg. Var är du då? Du, jag trackar någon annan. Nu fick jag dig, alltså ni bara sucker från mig. Vi trackar någon annan, där trackar jag dig. Vi double-team med dig. Ge mig svärdet fort. Då går ni och dödar det där double-teamet. Ja, det måste vi göra ganska fort nu. Det är snygg om jag svärdar den här på mitt texturpack. Fort, kom igen, fort. Kom igen, de smälter, kom igen. Samuel. Jag har ett och ett AP kvar. Jag kan inte dricka mina soups. Hallå. Men det är bra, Samuel, det är bra. Vänta på mig. Ja, nyckel då. Okej. Grabbar, ner. De här är någon svärd. Okej, bara Ampus. Oh shit, jävla helvete. Akta creeper! Ah! Ampus! Den tagit av Samuel. Oh my god! Jävla kanin. Samuel. Jävla kanin. Han dog. Japp, han dödade sig själv. Jag springer ifrån. Smält, vi tar grejer. Det är vi kvar på trean. Det känns som att de här ungarna som är kvar är jävligt bra. Faktiskt. Jag har 27 iron på mig och någon jävligt skum anledning. Ja, men bara släng in dem i spisarna. Spisarna, det är ett fint namn. Vi behöver inte uppgradera massa grejer. Ja, låt Zap ta allting så han får levelar. Men nej, okej, jag gör svärd åt oss alla, okej? Jag har. Har du redan en svärd, okej. Eller vänta, jag behåller, vad heter det? Vem behöver någon en chestplate? Här, Hampus, här har du ett iron svärd. Jag behöver en chestplate, jag har ingen chestplate. Här, tar du det här tre ironet om du vill. Ja, bra grej. Så här, ta det här. Sånt då. Okej. Kommer en kille! Oj. Har du Samuel, sharpness 1? Hallå, jag behöver två iron till, grebisar. Det är bra, Hampus. Jag slänger ut tre iron här. Men Samuel, hallå, du hade ju typ en stack iron på dig, sa du. Men jag gjorde armor det. Jaha, det var en grillan. Kan man mina två iron till mig, grabbar? Ja, det sitter uppe i taket där. Jag har en pickaxe. Men jag har en pickaxe. Då minar du. Jag kan göra en chestplate ifall vi... Ifall Zap tar kommer vi nog få... Ja, jag kan tanka. Jag ska tanka. Kanske blir ett gameplay, äntligen. Efter alla dessa år.
Cool. Fladder! Ja, men fisten då? Har inte det kommit upp än? Det kan du kolla. Det har gått 14 minuter. Det känns som att det har gått upp en halvtimme. Mm, nu har det gått 15 minuterna som helst. Det har gått en halvtimme. Det var roligt. En halv eller halvtimme. Alltså tänk om jag trillat i lavan då. Då hade jag skrattat och lett med mitt stora leende. Tänk om en creep kommer bakom mig. Alltså jag är fan red. Kan ingen komma och skylla mig? Sitter på jävla spindel. Gabba, kan ingen, alltså jag ska fan upp till högsta. Alltså. Jag går upp nu. Eller där, jag mobsen. Så. Förlåt mig. Det är massor av creepers här uppe. Jag är inne i ravin där det är typ 350 500 creepers. Det var ganska många. Ja, jag vet. Hela ravinen är fylld. Där följer ni. Så när man överlever en creeper, en grej så här typ, nej, fem creepers. Ja. Och så, vad heter det, sprängs då alla fem på samma gång när man blockar med svärdet när man har full iron. Tror du man överlever? Ja. Ja, kanske. Hej. Har du full iron då? Nej, men ifall jag sa om det attackerade fem creepers, då kanske. Jaha. Okej, jag kommer nu. Var är vi någonstans? Putta inte ner mig. Jag sa, var är vi? Vi är här uppe. Ja, han klev på pungen då. Helvete. Shit. Där var den här båda. Så ni stack upp och lämnade mig att dö? Mm. Ja. Jag tittade hela vägen upp. Men alla spisarna då? Vad fan ska de för? Jo, för jag har mer iron att killa. Vänta, Samuel, hade de 27 osmälta iron? Eller smälta iron? Ja, jag fick det. Okej, varför gjorde de inte iron armor då? Jag vet inte, men hur kunde jag få det i mitt inventory? Du dödade. Vi dödade ju dem. Men hur kunde jag få upp det? Jag var typ aslångt ifrån mig. Ja, jag vet inte. Jag andra killen hoppade ner i lava liksom. Jag menar... Du kanske droppade när jag skulle crafta. Du skulle kanske precis crafta. Ja. Så kan du komma upp idag eller imorgon eller på men hallå, jag hittar inte vägen nu. På tisdag tycker jag. Och ni, varför stack ni upp egentligen i min fråga till er? Ja, det var ju en riktigt intressant fråga. Varför vi stack upp? Kanske att vi... Nej, du, vi ska nog botta ner tycker jag. Jag hoppar ner igen. Så har ni båda full iron då? Nej, jag har iron chestplate. Men varför har du inte full iron? Just det, för att du stack upp. Appes! Du är solsatt. Tack. Jag kommer då. Är det här uppe ner? Nej, fan, jag skulle kunna putta ner dig. Hej, Zapp, vi ser dig. Hej, jag ska bara smälta lite. Jag tog 3 HP där. Tror du här plötsligt är läskigt ibland? Ah! Som att du sa! Jävla skelett. Nej, sluta! Ner! Nej, åh! Du laggar om sig, du frös. Åh! Jag har anti-knockback. Vad hände? Jag typ flög ner på den där lapenisen. Du flög typ såhär. Typ så jag bara i såhär sätt. Går det bra eller? Så här. Åh, han håller på att smälta. Hjälp, jag tappar mina svampar. På Lampus, jag är cool. Det är så jävla kul med grappler. Man är såhär fri. Kommer dö säkert, fy fan så skrattar du. Så här, kan du komma upp idag, imorgon eller på tisdag? På tisdag. Okay. Mm, tisar då vi P.O. Ampus. Jag har. Jag ramlade ner. Pang, pang, pang! Åh! Det är ett halvt uppe! Det är ett halvt uppe! Hade inte jag super härligt döda mig? Vet du hur arg jag hade blivit då, eller? Det har blivit en katt som det alltid är så. Alltså, det har blivit arg. Åh! Sluta nu, Samuel. Du är ju helt ADHD-infestad. Jag har ADHD. Fan, problem. Ampus, jag kan fixa full iron till dig också. Nej, men vi behöver inte få det här med ett jävla trippelteam. Okej, men läggs får han. Åh, jag fixar det. Jag är level 3 typ också. Det var mig, Samuel. Nej, men sluta döda min vän. Min vän. Den är min Olof. Olof Palme. Jag kommer dö, jag är död. Jag kommer dö. Om man dör, Samuel. Vad får du med mig att göra? Jag puttade i luften. Fick jag smite och knockback. Så himla självklart. Jag är en klar. Nu har jag 3 svamp, jag hade 17 innan. Tack Samuel. Du. Ska vi få copyright på den här videon? Ja, vi gör det. Sjung Samuel. Nej. Du. Okej, okay. Nej, nu tycker jag vi släpper det och går vidare. Alltså jag gillar att man ska bli slagen när man är här i ravinen. Och som, alltså, som dina krokar överallt.
Hur mycket då det här? Jag vad Daniel är. 2 HP. Hej Daniel. Samuel, vad är du? Eller Hampus, vad är du? Hur mycket då är det? 2 HP, lyssna. Vad är Hampus? 1,5. Jag kommer här. Det är Daniel. Varför frågar du då om du bara kunde ha kollat där? Här har du Hampus. Bra. Sen samlar vi Daniel. Ja, har inte fisten kommit upp ändå? Nej, fan. Det har gått 20 minuter nu. 19. Här, nu går vi då, Adam. Alltså så här, vad gör du i frågan? Jag springer mot den här killen. Nej, vi springer mot en kille. Men jag sprang först mot en kille. Där är en kille med full iron. Nice. Lego! Aj, nästan. Samma, kan jag få röra svampar av dig, snälla? Mm, jag jobbar 57 stycken. Seriöst. Samma, snälla. Vad är det här med? Serbjöt. Ja, det är en svärdekning för en tjonta. Men Samma, ge mig röra svampar i runda. Ja, där. Nu kan vi gå till hans, men jag tänkte gå till. Samma, jag gav dig röra svampar. Jag är inte Hampus, jag gillar slåss, Grabbar, eller Hampus, Hampus. Vad slog ni med där, Samuel? Va? Vad slog ni med där? Hampus, vad stack du? Enchantat ironsvärd. Hampus PvP. Du dog inte. Jo, men alltså, jag har inga svampar för Samuel har dragit alla. Okej, men jag har, vad heter det, svampar till dig om du vill ha, och en hjälm. Ja, jag skulle göra en checkpoint, tror jag, för trevligt. Fan, ja, de är bra. Jag vet inte om jag kan avsluta checkpoint trap. Man bara sätter sig i ett hål. Ja, och sen man sätter den annanstans. Sen kan man gå ner och slå om på fötterna, jag vet. Nej. Du sätter dig i ett hål. Och sen så checkpointar du. När de hoppar ner i hålet. Och sen bara så har du checkpointen bredvid där. Så bara suffocaterar de med sand. Jag vet, det funkar också. Kommer han, puss? Ja, jag vet. I'm on my way. När du kommer så ligger det ett... lite svampa och en hjälm. Tack. Var? Jo, så fort som Samuel. Nu drar vi. Ja, vi drar nu. Tack så här. Varsågod. Då slänger man ner snel så får man vad man vill ha. Då slänger man ner också lite seriös. Så kom det grabbar sam. Nu drar vi. Vem är vi på väg mot? För Samuel typ grapplerar iväg och... Unknown Slayer typ. Unknown Slayer är jätteduktig. Ja. Han är sot. Ja, jag är som det. Är han bra? Mm. Det är bra, lite motstånd. Iron. Det är ju han. Han har kangaroen. Jag tror faktiskt, jag har ungefär lika bra skulle jag tro. Han spelar US hela tiden, jag spelar med han för... Då är han ju skitdålig, vad fan. Va? Nej, jag skojar. Va? Det är en diss som inte jag märkte att du la in en diss på. Jag satt så troligt. Det var det som var grejen. Här på din vän! Här är lite Klas Göran! Vi är på väg mot Slayerna nu. 3 minuter? Där fan kom den upp? Var fan kommer den upp liksom? På 3 minuter? Han är nere i mine, Ska vi vänta upp honom eller ska vi gå till feasten? Nej, den kom när vi dödade den andra killen. Va? Jag märkte allt. Ska vi gå till feasten? Minus 60, minus 70. Nej, det gör ni inte. Han är nere i alla fall. Nej, den inte. Vad fan snackar du om? Han är här? Vad var det för HP som var där nere? Eller vad var det för... Jo, nu är han fan här. För nu är det bara... Ja, det var lite FPS jag fick. Nej, jag också. Han är här, han ghostar. Fy fan vad roligt. Hej då. Nej, han ghostar inte längre. Han gick bort. Jag såg det som han var här borta. Han försvann. Okej. Okay. Han dog. Vet du vad, grabbar? Vi vann. Vi vann. Och så kommer det, och så börjar det. Vem lät dig vinna igår? Vem lät dig vinna igår? Alltså Sepp, du fick också vinna igår. Vi dör Sepp. Men alltså på riktigt. Okej, Tim. Vi gör upp där efter vi har spelat in. Ha det bra, puss och hör. Ha det bra allihopa, gilla gärna, som du kan dra outrut. Om jag kollar till videon, glöm inte att kommentera GG. Så får ni oss bra, ses för nästa video, peace. Hejdå. Glöm inte att likea och kommentera vad ni nu än vill, så får ni ha en svar allihopa. Hejdå.